Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det var inte igår, det var faktiskt över en månad sedan jag la ut en video sist. För att jag har haft så mycket att göra på skolan, det är jättemycket teori och jag har inte haft tid med YouTube, helt enkelt. Men nu så har inte jag prov på ett tag, så jag tänkte att nu hinner jag faktiskt att svara på era helikopterfrågor. För att för ganska länge sedan så bad jag er ställa helikopterfrågor och ni har gjort det, men jag har inte hunnit att svara på det. Så nu har jag fått in lite mer frågor, så vi kör en sån här liten Q&A allt om helikopterskolan. Första frågan, vad fick dig att vilja bli pilot? Jag vet faktiskt inte, jag ville bara göra någonting annorlunda för att jag har jobbat i butik sedan jag var 16 år. Och jag känner att butik är detsamma varje dag. Det är detsamma, stå i kassan, packa upp varor, det är liksom detsamma varje dag. Så jag vill göra någonting annorlunda. Och jag började ju på helikoptercertifikatet för cirka 5 år sedan som på hobbybasis. Och så tänkte jag nu att nej, nu vill jag ta tag i det fast jag vill ta det som så att jag kan få jobba med det sen. Och för att jag vill göra någonting kul och annorlunda. Vad är det roligaste med utbildningen tycker du och lärorikast? Jag tror inte att det roligaste med utbildningen har börjat än. För just nu så har vi bara teori. Vi har haft teori sen jag startade i augusti och teori är ju inte direkt kul. Så jag tror att det roligaste kommer att bli att flyga. Jag har haft en flyglektion och det var skitroligt. Så det är väl det som är det roligaste och det mest lärorika. För att jag lär mig inte så jättemycket av att sitta och läsa en bok. Jag lär mig mer av att göra saker fysiskt. Hur många flygtimmar ungefär måste du ha innan du är färdigutbildad? Det beror på vilken utbildning man tar. Det finns ju det som heter PPL som är hobbyflygning. Så finns det det som heter CPL som jag tar. Så att man får flyga liksom sightseeing, lastman och allt sånt. Och sen finns det ATPL, det är de som flyger offshore och ambulans. Men jag började på CPL för jag tänker att om jag inte klarar det så har jag inte kastat så himla mycket pengar i sjön. Om jag klarar det så kommer jag ju kanske att ta ATPL:en extra senare. Så hur många flygtimmar ungefär måste du ha? Alltså det har jag faktiskt läst om på skolan, men jag har glömt det. Om ni väntar lite så ska jag googla. Jag vet faktiskt inte. Jag kan lägga in ett svar här när jag har fått googlat lite mer så kommer du att få svar på det. Men det är ganska många flyglektioner du måste ha innan du får börja jobba. Och sen när du börjar jobba så börjar man typ neder så får man jobba sig uppåt. Hur många tjejer och killar är ni i klassen? För jag såg inte riktigt på klassbilden. Vi är 17 stycken i klassen och 3 av oss är tjejer. Så 17, 16, 15, 14 killar och 3 tjejer. När ni övningsflyger, hur stort område rör ni er i? Endast lokalt kring Oslo eller längre? Vi har ju inte börjat att flyga än. Jag har fått en, eller alla i klassen har fått en flyglektion bara för att man skulle få motivationen att fortsätta. För vi har bara haft teori. Och då flög vi till Tönsberg. Men jag vet ju att de som går andra året, de har ju flygit till Sverige. De har flygit till, alltså de flyger långt. Hönfoss och så upp till, vad heter det där? Där alla festar på påsken igen i Norge. Så, nej, som svar på din fråga, nej, vi flyger inte bara kring Oslo, vi flyger runt överallt. Are you scared of chopping someone's head off with the blade? Nej, inte direkt, för att det är ganska strängt där. Och så, de sitter ganska högt upp, så jag tror det ska ganska mycket till för att få kuttat av huvudet. När får du börja flyga och när får du flyga själv första gången? Först sa de att vi skulle börja flyga efter jul, men nu så är det någon som säger att vi ska börja flyga typ i november. Så jag hoppas att vi får flyga i november. Men när jag får flyga solo, det är väl, jag tror man måste ha minimum, är det 15 eller är det 20 timmar minimum innan man får flyga solo. Men det varierar ju väldigt från person till person. Någon behöver kanske 50 timmar innan man får flyga själv. Någon behöver 100 timmar, så det varierar väldigt när man får flyga själv. Och jag har ju aldrig, eller jag har flygit en gång i hela mitt liv, för 5 år sedan. Och så den här flyglektionen som vi hade nu. Så jag behöver nog en del flyglektioner innan de släpper loss mig. För att skulle du göra ett fel så kan du få allvarliga konsekvenser. Så de släpper ju inte ut dig ut och flyga om du inte är redo. Så är det en som frågar, har du flygit själv ännu? Nej, det har jag inte, för att det får vi inte. Jag har flygit med en instruktör en gång. Och det blir många gånger med en instruktör innan man får flyga själv. Vad har varit det svåraste hittills i utbildningen? Fortsätt stort lycka till.
Jag har ju alltid varit en person som har haft svårt för teori. Samma var det ju med när jag tog bil. Jag tror jag strök på teoriprovet typ 4 gånger. Fast uppkörningen gick hur lätt som helst. Jag har alltid varit duktig i de här fysiska ämnena, men inte i teori. Så det svåraste för mig, det är ju, för det första är ju allt på engelska. Och för det andra så är jag jättedålig i matte. Och det är ju matte i mass and balance. Och sen så har vi ju nu navigation, är det jättemycket matte i. Vi har inte haft prov i navigation än, och det ska vi ha 22 oktober. Om jag inte klarar den här utbildningen så är det på grund av att det är för svår matte. Och det är lite tråkigt att matten kanske kommer att förstöra hela min utbildning. Men jag får ju bara jobba på. Som tur var så har vi väldigt bra lärare och smarta elever i klassen, så att jag får ju hjälp. Men det är bara att jag får det inte in i mitt huvud. Jag har aldrig varit bra på matte. Vart inom helikopter vill du jobba sen? Och drömmen är ju att köra till oljeplattform. Men jag ser redan nu att då måste jag ta den extra utbildningen, och då kommer det bli ännu svårare matte, ännu svårare teori. Så jag börjar med att ta den här CPL-utbildningen, och så tar jag det jobbet jag får. Man kan inte vara kräsen om man först klarar utbildningen, det är ju mitt mål. Jag kan flytta vart som helst. Det är jättemånga som frågar, vart vill du jobba när du är klar? Vart vill du köra helikopter? Sen är det en som frågar, hur har du råd? Det kostar ju, den utbildningen jag tar, den kostar cirka 850 000. Det är det som står på deras hemsida. Men det stämmer inte riktigt, för att det kommer, du måste liksom köpa extra. Headsetet kostar, jag tror det var nästan 12 000. Kläderna kostade över 2 000. Jag har köpt böckerna, kostar 3 500. Så det är hela tiden så här mer och mer och mer som kostar. Och sen om du inte klarar provet på de 2 första försöken, då måste du betala 600 på nästa försök. Och sen så har du varje examen kostar 1 000 kronor. Och det är väl 13 eller 14 examiner. Klarar du inte den så är det 1 000 kronor till. Så det är liksom, det står 850 000, men jag kommer att komma upp över med, ja, cirka 1 miljon skulle jag säga. Och sen de som tar ATPL, då kostar det i grunden 1,3 miljoner plus där också. Och jag har råd för att jag har ju jobbat, sparat upp pengar. Jag sålde ju min BMW nu, och så köpte jag en ful gammal Volvo. Då fick jag ju loss massa pengar från BMWn. Och jag ska sälja min snöskoter nu också. Plus att i Norge så får man studielån. Jag har fått 560 000 i studielån. Resten måste man bara ha själv. När du är klar med utbildningen, då har du en jäkligt bra lön. Jag hade inte tagit det här studielånet och pungat ut så här mycket pengar för ett jobb som inte ger så bra lön. Så man måste tänka lite, vad kostar det och vad kommer jag tjäna in sen när jag är klar? När beräknar du att vara färdig och få flyga ensam? Man får ju flyga ensam innan man är färdig. För att de som går andra året, de flyger ju solo redan nu. Men de är ju inte klara med utbildningen för det. Men min utbildning skulle ta cirka 1 år. Så jag räknar med, jag kommer nog att använda mer än 1 år med tanke på all teori och examiner. För jag tror inte jag kommer klara allt på första försök. När du är klar med utbildningen, är det jobb direkt eller blir det praktik? Då blir det jobb direkt. Det är ingen praktik. Praktiken är liksom de flyglektionerna man får när man flyger på skolan. Så vet man ju inte om det blir jobb direkt. Har man otur så får man ingen jobb, då finns det inget ledigt. Men eftersom jag är väldigt flexibel, jag kan flytta vart som helst. Det måste inte ens vara i Norge. Jag kan flytta till Bosnien om det finns ett jobb där. För jag tar det jag får, och om jag får någonting då blir jag skitglad. Vad är det som lockar dig att flyga helikopter? Ja, det var ju som jag sa tidigare, att jag vill göra någonting coolt. Jag vill göra något kul som är något helt annorlunda än att jobba i butik. Alltså jag trivs jättebra att jobba i butik, men jag ser inte mig själv i butik om 20 år. Och så jag tänkte att om jag ska göra någonting annat, då måste jag passa på att göra det nu innan jag blir för gammal. För jag kan inte ta en utbildning när jag är 40. Eller kan jag väl, men jag känner att jag vill göra det nu. Jag vill prova, och det värsta som kan hända är att jag inte klarar det. Och då har jag i alla fall gjort mitt bästa och försökt. Vart går man en sån utbildning? Vilket län? Kostar man det själv? Och måste man ha gymnasieutbildning? Jag går på EHC. Och de är en av Europas bästa helikopterskolor, har jag hört. Ja, men det finns ju säkert någonstans i Sverige också. Och ja, man kostar det själv. Jag gör det i alla fall.
Sen finns det säkert någonstans där billigare. Jag vet inte, jag har inte kollat upp det. Jag ville gå på den här skolan, så jag betalar det själv. Jag måste ha gymnasieutbildning. Jag tror inte det, för de frågade faktiskt inte efter min gymnasieutbildning. Gäller det certifikat i hela världen? Jag hoppas inte jag säger någonting fel nu, men som jag har förstått det så kan jag flyga i hela Europa med mitt certifikat, för att jag tar ett Europa-certifikat. Men om du vill flyga typ i USA så måste du väl ta några fler flyglektioner eller göra om ditt certifikat till ett amerikanskt certifikat. Men i Europa så kan jag flyga. Det var väl egentligen mest de frågorna jag hade fått. Ja, och så lite kring utbildningen. Så vi har ju skoluniformer. Jag hade tänkt att ta med mig den och visa er den, för att jag är hemma hos mina föräldrar nu och spelar in den här videon. Men jag glömde kläderna på skolan. Så jag lägger in en bild här, så kan ni se bilden på min uniform. Jag tycker kläderna är skitsnygga. Vi fick en tröja, 3 t-shirtar och ett par byxor. Men jag tyckte att det var lite, så då köpte jag till en extra tröja och ett par extra byxor. Så de kläderna måste vi ha på oss när vi flyger och när vi sitter i klassrummet och har undervisning. Jag bor ju på internat på skolan. Så det är 2 våningar då med lägenheter, och jag bor i översta våningen med, oh gud, hur många är vi egentligen där uppe? Typ, jag tror kanske det är 8, 9, 10 rum. Så har vi ju då, vi har teori från måndag till fredag 8 till 4. Och så är det 13 fag, som det heter, 13 ämnen. Det är ju meteorologi, mass and balance, human performance, kommunikation, airlaw. I varje ämne så har vi först 2 PC-tester, men de är ju inte så jätteviktiga, de måste man inte bestå. Och sen på slutet så har vi en skoltest i varje ämne, och de skoltesterna måste man bestå innan man får ta examen. Lärarna är skittrevliga. Jag fick extra undervisning i meteorologi, för jag tyckte att meteorologin var svår. För där, du måste liksom veta vad alla molnen heter på latinska, vad som händer framför och bakom en kall och varm front. Det är jättemycket. Men vi får se hur det går. Jag gör mitt bästa, jag försöker, jag har inte gett upp än. Och som sagt, som jag sa i min förra video, jag vet inte. Jag har inte varit så väldigt aktiv på YouTube, för att jag har inte haft tid, för att det är svinhård teori. Jag måste fokusera på det nu. Men jag har inte slutat med YouTube, det kommer att komma videor. Jag kommer att göra en house tour från skolan. Men om ni vill så kan ni följa mig på Instagram. Jag heter Emsik på Instagram. Och där lägger jag ut massa bilder, för det går lite fortare att lägga ut bilder på Instagram än att spela in och redigera en hel video. Så ni får jättegärna följa mig på Instagram om ni vill. Det var allt för den här gången. Tack så jättemycket för att ni tittade. Vi ses i min nästa video. När nu där blir. Hej då!